Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Idag är det flyttdag och jag är taggad alltså. Jag och Fredrik har alltså köpt oss en lägenhet i Kalmar där jag är uppvuxen utanför Kalmar. Fredrik har bott i Kalmar jättemånga år innan vi träffades. Och vi ska flytta tillbaka till Kalmar idag. Och jag är taggad, to say the least. Jag vaknade vid 5 och bara, nej nu får det vara, nu går jag upp. Men resten av min familj kanske inte är supersugen på det. Men jag är taggad. Jag står, klockan är just nu, vad är klockan Fredrik? Halv sju. Halv sju strax. Vid klockan 7 så ska vi gå över till Scandic. Det är alltså hotellet som ligger över parkeringsplatsen här. För att min låtsaspappa och min lillebror sover där. De kom igår kväll. Vi gick ut och tog en öl bara för att prata lite liksom. Och sen gick de och la sig på hotellet och vi gick och la oss här. Och ja, och sen så kommer också min pappa och min syster och hjälper till från Uddevalla. Så ja, vi får se. Så jag är lite nervös. Ni ska få se. Det är lite för, vi har plockat ner lamporna som ni kanske ser här. Och det är lite för mörkt fortfarande för att jag ska kunna visa. Jag står liksom i mitt stora fönster i vardagsrummet nu för att det här, det är ljust. Och jag ska visa er sen innan vi börjar plocka ut saker hur mycket grejer det är. Vi har ett släp och en, kan man säga skåpbil eller? Ja, skåpbil. Ja, en större skåpbil. Jag ska visa er sen. Och den har min låtsaspappa hyrt. Så vi hoppas att det räcker. Annars så, han har mer körkort än bara vanliga körkort. Typ alla andra körkort. Så att han kan också dra ett släp på den bilen om vi behöver. Men jag hoppas verkligen att vi inte behöver det. Däremot så är våra nya, nu ska vi egentligen gå upp 6 veckor efter att jag redan har gått upp. Vad heter det? Jag tappade jag tråden. Nej men skitsamma, spelar ingen roll. Jag kommer tillbaka till tråden en annan gång. Men jag ska visa er hur det ser ut här när vi börjar bära ut sen. Men nu ska vi kapa på oss, ta voven ut bara på en snabb kiss och sedan ska vi gå bort och ta frukost med de andra på hotellet. Så det blir bra. Nu är vi på hotellet. Det här är ju Scandic som ligger bara dörr i dörr. Här är min låtsaspappa, min lillebror Fredrik är här någonstans. Nu ska vi äta frukost. Min väldigt varierade frukost, med andra ord samma sak som jag alltid äter. Pannkakor och så lite för dekoration. Lite apelsinjuice. Är du nöjd med dina val Fredrik? Ja, men det är jag. Vad bra. Nu är jag i lägenheten igen. Vi äter frukost och det. Här är då våra sovrum, det här är alla våra kläder. Jag håller på att plocka ner sängkläderna nu. Lite smutskläder, här sitter delar av min familj. Halle ser lite allmänt ledsen ut som Malin gör bäst de kan. Här är alla grejerna. Det är lite saker, inte så farligt. Försöker inte alla med det. Och sen så är det grejer i köket och förrådet. Så att det ja, nu har vi börjat bära ut ganska mycket utomhus. Det här är alltså, ni ska få se då. Här är mitt lilla trappuppgång. Och nu har större delar av familjen har kommit. Här håller Fredrik och dem på att parkera in ett släp. Där är ett av våra släp. Och så har vi då den här skåpbilen. Och den körde då min låtsaspappa och låtsaspappa och lillebror. Där är min lillebror. Så att de packar in sminket där nu. Och de håller på och parkerar släp. Och där är Malin. Så det håller de på med. Jag har många som hjälper mig. Och här är lite kartonger. Ganska mycket kartonger. Det blir bra tror jag. Här är Malin. Hon är bara och snattar saker. Här har vi hundgodisringar från 2019. Och gud vilken rucker du. Du bara så här. Jag ska bara hålla handen bakom. Nej, vad ska. Du kan hålla helt normalt. Så här ser det ut just nu i vardagsrummet. Och pappa står här. Och köket är tomt och förrådet är typ tomt. Men vi har tagit beslut att de får gå och hämta ett släp till. Så här ser det då ut utomhus. Här står lite grejer. Här är liksom möblerna kvar. De ska in i det här släpet. Och Simon och Håkan står och trycker in där. Det är lite fullt som ni ser. Ska du spela lite golf? Ja, kompis. Men annars är det inte så mycket. Men Fredrik går och hämtar ett släp till. Håkan har massa avancerade körkort så han får ha ett släp på den här bilen. Och så det är Fredrik och hämtar, den borde komma snart. Men det är inte så mycket kvar. Det är mest att nu när vi måste ta med sängen så
ja, tar den ganska mycket mer plats än vad vi hade beräknat liksom. Så vi får ta ett extra släpp. Nej då. Här står lite av familjen och plockar ihop. Här var det tomt. Den här soffan ska min syster och de ha, men de hämtar den sen. Och det här skåpet också. Annars är det, ja. Här har vi till och med stängt. Bye. Nu är vi snart på väg. Molly säger det att de har ändå jobbat rätt dåligt. Det här är alltså ett släpp. Det här är alltså två släpp. Det här är tredje släppet. Nej, jag ska... Och sen är hela den där bilen där borta knyckfull. Så att det var ändå optimistiskt av oss att tro att vi skulle få plats i två såna här från början. Så ja, hur känns det Fredrik? Känns bra. Ja, bra, nu flyttar vi. Nu är vi klara. Mm, nu ska vi snart åka. Vad är klockan Malin? Uret. Fredrik. Kvart i elva. Fan vad skönt att ni äntligen flyttar. Ja gud va. Du kommer inte sakna oss alls va? Ja. Tänk vad lyckligt lottad man är att man har två pappor där. Ska jag filma dig nu? Så bra. Ska du filma mig när jag gör vad? När du stänger dörren. Nej tack. Hejdå. Du gör det åt mig. Nej, så lyckligt lottad man är. Nu är man färdig snart. Hur går det TG? Går det bra? Har du stängt dörren? Mm. Nej men det är bara att gå in igen. Hejdå gatan. Nu åker vi. Är vi klara nu Fredrik? Ja. Hur känns det? Bra. Nu är klockan 11:15. Och nu ska vi åka. Vi ska bara åka. Ska vi åka Halmstadvägen? Ja, men vi åker Halmstadvägen. Och sen får vi se om vi stannar i Varberg eller Halmstad. Det beror på hur hungrig jag blir. Nej, vi åker till Halmstad och äter. Det beror på hur hungrig jag blir. Men jag är hungrig. Så jag skiter i vad du blir. Jävla mat. Pannkakorna men runnit. Men Varberg är före Halmstad. Nej. Jo. Jo. Nej. Jo. Jo. Okej. Hur som helst så ska vi åka nu i alla fall. De står här, nu ska ni få se. De står framför, vi har ju ett one way släp som vi kan lämna i Kalmar sen. Och släpet vi har på vår bil, ska Fredrik köra tillbaka i veckan när han ska på kurs. Vilket fint väder det är, kolla vilken himmel. Let's go, nu får ni snart till lägenheten. Nu är vi bara några minuter ifrån vår lägenhet. Snart får vi alltså, jag vet inte om jag pratat om det i den här videon någonting, men jag har gjort det i mina andra flyttvloggar slash vloggar så. Jag och Fredrik har inte varit inne i lägenheten som vi har köpt. Det gäller att ta mogna ansvarsfulla beslut Fredrik, eller hur? Ja. Vi har köpt den på Blindo, men min mamma har ju varit i den nu efter att vi köpte den. För hon var ju och hämtade nycklarna och sånt åt oss. Och hon säger att den är jättefin, så jag har... Alltså vi har ju videofilmat och sådär. Det ser ju skitfint ut, men man är ju lite nervös och lite så här: gud, kommer vi ångra oss? Kommer det inte bli bra? Men det kommer såklart att bli bra. Åh, Harley har suttit här bakom. Han sitter bakom mig i sin bur. Han har en bur här under filten. Det är bara, om filten inte är där, då krafsar han mig i bakhuvudet hela resan. Så han ligger där bak och nu är han trött. Han har inte velat gå ut i grejen. Han har pipit, han har inte rört sig, inte gjort ett ljud ifrån sig. Nu är vi snart i Karlsruhe Fredrik, oh my god. Men nu är vi snart tillbaka. Alltså vi har ju typ inte varit i Kalmar sedan vi flyttade ju Fredrik. Alltså det är väldigt lite. För att det har ju varit pandemi under hela tiden. Vi flyttade ju till Mölndal i juni. Så är det 3 år. Och ni kan ju tänka er sen där. Alltså vi flyttade i juni. Både jag och Fredrik jobbade skitmycket hela det året ut. Och sen kom pandemin. Så vi har ju liksom inte hunnit njuta av Göteborg och sånt heller, så är det med det. Det spelar ingen roll. Oavsett i alla fall så har vi ju inte varit hemma så mycket då, eller här. Mamma och de bor ju i Mönsterås som ligger utanför Kalmar, så där har vi varit lite, typ i somras och så. Men inte så jättemycket, men vi har inte varit hemma i Kalmar någonting. Knappt. Nu så i alla fall så rullar vi snart in. Vi ska bara åka igenom Kalmar nu, vi bor på andra sidan. Och sen, för vi bor där, både vi fick på Kivra idag, Skatteverket sån här flyttanmälan var godkänd eller registrerad liksom. Och ska de neka? Nej, nej! Ni får inte flytta. Nej, nej! Men jag menar att den är registrerad, så vi bor officiellt här nu. Så I'm excited. Nu ska alla så få se lägenheten. Thank you.
lagt in två släp och börjat nu på sista skåpbilen. Varför de la sängen så här kan man ju undra. Istället för att bara lägga på sängjäveln som den ska stå. Men så är det. Familjen i nötskal. Så här är det grejer. Mamma kommer här. Och det börjar bli saker exakt överallt. Här är kläder och skit. Här är blandad skit. Varför äger man så här mycket saker? Smink är det inte så mycket än. Men skåpen är i alla fall med. Åh, det blir bra. Här ute står Betty Bus. Hej Betty, vinka! Hennes pappa Daniel bär kartonger som aldrig förr. Och här är nu. Hallå! Hallå! Jag får en kaka. Ja, det var ta en där. Ta du en till kaka. Det ska du ha. Det tycker jag. Så nu håller vi på att bära upp för fullt. Då blir du stor och stark, ja? Jag ser ut som lite kaka. Vad sa du att det såg ut som? Knasig. Är den lite knasig, men du vet, den ser ännu bättre ut när den ligger i magen sen. Det blir jättebra. Så nu Fredrik och Nadja som är lillebror som är här, flickvän. De åkte till Ikea för att hämta lite saker. Och nu... Pappa! What is it? Nej, men då kommer jag och äter den då. Ta på min mun. Jag kan ta en ny. Ja, ta en ny. För all del. Nu är vi officiellt inflyttade. Alltså jag har inte kunnat filma någonting. Jag tror inte ni förstår. Vi var ändå en hel hög människor. Och det tog 3 timmar typ att bära in allting. Och våran Ikea beställning. Oh my god. Jag börjar här inne nu i sovrummet. Här inne står 700 paket Ikea. Våran säng med 700 paket på. Det är våra köksstolar. Grejer där. Här är då köket. Det här är alla köksgrejer. Och jag har öppnat skåpen för att jag ska börja ställa in lite. Kolla, det är så jävla snygga skåp. Det här har inte vi sett då. Kolla. Det är liksom. Åh, de är så fina. Och det är så mycket förvaring. Och det är så himla bra. Jag ska visa er mer. Jag tror att jag fortsätter vlogga lite imorgon. Medan vi håller på och bygger ihop saker lite så. Men ni kommer ju såklart att få se. Mer, jag kommer vlogga mer liksom, även om det blir i samma vlogg eller en annan vlogg eller vad det nu blir. Men så här ser det alltså ut och grejer överallt. Och sen så i hallen så får jag gå förbi ett torn med grejer. Vi har ju inga lampor uppe så vi ser inte så mycket, det är några som har. Där står ännu mer Ikea-grejer. Här är alla saker som har med liksom, det är säckar längs hela vägen med kläder och så. Här står det ännu mer grejer. Alltså det är så mycket saker. Och här är... smink, skönhet, jobb. Och det här där, jag måste vända er för det här jävla monstret. Kolla. Det är alltså grejer från överallt. Här lämnade vi lite tomt för förhoppningsvis kan vi börja bygga här imorgon då. Min mamma och låtsas pappa kommer. Och bygger ihop det. Och här står lite saker där Betty har legat och ätit och legat, att jag suttit och ritat och ätit och så. Här är våra nya utsikt. Alltså vi bodde ju då, jag ska se om man kan se. Man kan inte se vårt hus, men längst bort här borta. Nej, men längst bort är den här dungen här. Och sen om man fortsätter på andra sidan området. Så där bodde vi tidigare. Där kör Fredrik nu med vårt släp. Han ska åka och lämna tillbaka det här. Det här är ett one way släp. Han tog hunden och det. Och ska åka och lämna tillbaka det och hämta mat. Och mitt mål nu då, det är att hitta våra sängkläder. Jag tror inte de är så långt bort, jag har sett dem nyligen. Hitta våra sängkläder och fixa i sovrummet så vi kan sova där sen. Och sen så önskar jag kommer nog börja plocka upp lite för att jag bara är sån. Jag kommer bara måste det. Jag kommer inte få någon ro annars. Och sen imorgon så ska vi bygga så mycket vi bara kan. Så får jag packa upp i veckan sen. Alltså fattar ni, vi har hel kyl och frys, det har vi aldrig haft typ. Eller vi hade ju det i gamla lägenheten. Det köket renoverade vi när vi skulle flytta. För att, alltså min mamma och dem hjälpte oss med det då. Eller så här, vi fixade det, men det gjorde vi inför försäljning liksom. Här har vi ett till skåp. Och skåp där, mikron och det och ugnen och det är typ aldrig använda och de sitter fast. Och diskmaskin! Och vi har också köpt tvättmaskin och torktumlare. Och de är i på Mediamarkt så de ska vi hämta imorgon. Men nu ska jag försöka plocka upp lite här.
Jag är så hungrig. Jag tror jag ska kanske, det finns lite så här bullar och snacks och så. Tror jag ska få i mig någonting så jag har lite energi till Fredrik kommer med mat. Och sen så blir det åka av. Okej, enda stället som jag kan logga på är i köket, för det finns inga lampor någonstans. Fredrik är hemma, jag tror inte att ni ser honom, han sitter där. Jo då, det ser honom. Fredrik har också hämtat lite pizza, så nu ska vi äta och gå och sova. Klockan är efter 8 någon gång. Svintrött, jag orkar inte stå på mina fötter någon mer nu. Jag slängde in lite saker, jag försökte leta efter bestick. Och då slängde jag in lite saker i skåpen när jag ändå hittade dem. Jag hittade ändå inga bestick så jag får äta med händerna. Ingen fara. Så nu ska jag göra det och så fortsätter vi vlogga imorgon när det är något ljust här. Så ses vi då. God morgon. God morgon. Det såg gott. I våran lägenhet. Ja, så vet okej. Jag har faktiskt också bara sovit okej. Lite träningsvärt nu när man reser sig. Jag kände direkt när jag satte ner fötterna att jag har fötter. Hajaj, vad jag har fötter. Vad säger du, Hallisen, om ditt nya hem? Oj då. Oh, han blänger på sig nu, för de ska gå ut. Han är lite olycklig över detta. Harley har sovit bäst av oss allihopa, tror jag. Han har sovit som en liten gris hela dagen. Så här långt kommer jag gå. Ni får gå om ni vill, älskling. Så här långt kommer jag gå när jag letar efter besticken. Och lite mat och bara, det är inget sorterat, ingenting. Men precis i slutet när jag gav upp då, orkade inte leta efter besticken. Jag åt min calzone som så här en macka. Jag bara höll i, vad sa du? Burrito. Ja, burrito style, ja. Men jag hittade plastcontainerna. De här har jag även i min sminkförvaring. Men jag ska ha det i hela kylskåp, skafferi och sånt också. Så att Fredrik slutar stöka ner mitt hem. Eller hur, Fredrik? Mm. Så här är det. Nu ska ni få se. Alltså. We have stuff to do. Vi har ju att göra. Och jag är trött. Men det blir säkert bra. Vad jag förstod det som, sist jag hörde, och det kan säkert ändras, så kommer både min mamma och låtsas pappa. Och kanske min lillebror. Han gick då på, han gick på Folkets hus igår. Nu är vi på landet, hörni. Han var på Folkets hus på, var det punkkväll sa han eller? Ja. Jag tror det. I Blomstermåla. I Blomstermåla, Folkets hus. Och där är ju, min pappa har bott där större delen av min uppväxt. Så jag har ju gått i skolan i Blomstermåla och så. För er som bor här i Hudsen. Alltså jag har gått i högstadiet i Blomstermåla bland annat. Högstadiet heter det, just det. Som går på balkong. Åh, Harley kommer älska det. Det är redan sol här. Klockan är som sagt strax lilla 9 kanske. Och ja, det är en annan hund utanför. Det kommer vi snart att se. Det kommer de att märka. Men i alla fall så det är sol här ute redan. Men jag i alla fall, lillebror var där igår. Och vi får se om han fick en stor ölpeng av mig som tack för igår. Så vi får se om han lever idag. Jag gissar inte. Eller lever gör han kanske, men jag gissar att han inte kommer hit idag. Utan han får komma hit och dra lite el i veckan. Han är strax färdig elektriker, eller du vet, gymnasieelektriker, du vet, lärlingsprogram och skit. Och min låtsaspappa är elektriker och min svåger är elektriker. Så elektriker har vi. Det här är ett ganska fint badrumsskåp ändå. Badrummet är ju den delen av den här lägenheten som vi tycker minst om. Och det är för att den inte är stambytt, utan den ska stambytas om 2 år. Det beslutet är redan taget i bostadsrättsföreningen. Och man får inte renovera den på egen hand. Utan det är när det är dags för stambyte. Och då förstår jag det som att man kommer få lite åsikter om hur det renoveras. Oavsett i alla fall så märkte jag det här i morse. Det här sitter inte fast, ser ni? Det här är bara ett jättelågt, ganska äckligt skåp. Så den här ska vi nog byta. Och här borta då, vänta, jag ska visa. Just nu så står det några lådor där med lite så här, ja, mensskyddsedar och lite tvålar och sånt. Här ser ni att det är eluttag. Här ska det stå tvättmaskin och tvättmaskin och torktumlare. Och sen har vi köpt 2 stycken skåp som är och så skåp över. Och det ska vi, jag tror inte att vi kommer in och börja bygga dem idag. För vi har ju att bygga så att säga. Men det här liksom, wow, sexy. Så det här ska vi i alla fall göra något åt, men inte kanske den här veckan ens. Så är läget. Fredrik åker ju också på kurs den här veckan. Så jävla dumt. Alltså idag är det då söndag. Och imorgon kväll åker han tillbaka till Göteborg. Och ska sova på hotell och gå på kurs med jobbet. Men det var ju dåligt, men han kunde inte skippa kursen. Alltså han kunde verkligen inte det.
För att han är ju egentligen ledig, så att egentligen så kan de inte tvinga honom att gå. Men om han inte gick den här kursen, så var det någon säkerhetskurs av något slag. Och det är ju sådär när man har sjömän, för att få behålla sina behörigheter och få göra allting man gör på jobbet och vad det är, I don't fucking know, så måste de gå på sånt. Så han åker imorgon efter att vi har tagit emot soffan, för soffan kommer imorgon. Då är jag själv då tisdag, och så tror jag han kommer hem onsdag kväll eller halva dagen på torsdagen kanske. Det beror lite på, tror jag. Men det blir bra. Nu ska jag gå och kissa, borsta tänderna, plocka upp några till kökskartonger, för det är faktiskt den där jag kan mocka upp. Och min strategi, och jag vet inte om strategin är bra, då har jag alltså gjort så här. Först och främst så var det ett jättefint tallriksställ här, så där ställde jag ju in. Det här är våra nya, de här har vi köpt då, nu ska vi se här. De här har vi köpt inför flytt, det här är de djupa. Är de inte fina? Det är IKEA. Jag kan försöka och komma ihåg att skriva i beskrivningen vad de heter. De är, jag tror att det är gladeligen kanske, eller något sånt. Nej, det kanske var något annat. Ja, skitsamma. Men där då, och så anschetterna var slut i lager, så de har vi inte kunnat köpa då. Och så köpte vi småskålar. Men i alla fall, och koppar i matchande. Nu, strategin då, jag öppnar en låda och så lägger jag in, här ska koppar vara över kaffemaskinen, tänkte vi. Glas, skålar, blandat, bla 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 bla. Och sen, när jag liksom har plockat upp alla lådor, då organiserar jag alla skåpen precis som de ska vara liksom. Och så har jag gjort här till exempel då, för jag hittade ju inte till exempel då tillbringarna. Så här då, all asiatisk mat, eller för asiatisk matlagning. Lite konserver kommer här, lite du vet så här. Och så har jag bakgrejer här borta och så. Jag tror att det kommer att bli bra. Jag bara slänger in det först, och så är det enkelt att flytta en hel kategori sen, om jag vill ha dem någon annanstans. I think that's cool. Nu kom Fredrik hem med lite paket till mig. Det här är en flyttlåda. Lite paket till mig som har kommit hit till Kalmar. Och min Dyson! Vi ska öppna den. Jag trodde de skulle komma här nu, men det gjorde de inte. Jag har plockat upp alla kökslådor nu. Det här är godis och lite så här plockelplock. Den fick inte plats, jag ska se. Kryddor och sånt, som sagt, jag har inte organiserat nu då. Alltså snyggt liksom. Värmekoppar, drickkoppar, glasen, eller tallrikarna visste ni ju. Här ska glasen vara. De har inte hittat den, men de kommer väl snart. Lite blandade såna här saker, vi använder ganska mycket. Där ska det vara skålar och sånt. Tegrejer och sånt. Kaffegrejer, koppar. Ja, så ser det ut där. Nu är det lite grejer på här då, men jag ska få undan det. Och så bakhylla. Ja, men det blir nog bra det här. Det där är alkohol som ska in i vitrinskåpen sen. Och det där är blandat, vet inte riktigt vad det är. Det blir nog bra. Ni ska öppna min Dyson. Kolla vad fin den är, Fredrik. Oj vad vi ska dammsuga nu. En sån här har vi velat ha länge ju. Ja. Vi beställde ju V15 i början av januari. Och den kom aldrig. Så nu har vi bestämt oss för en V12. Som vi hoppas kommer funka bra. Så den ska jag slita fram nu så vi kan smådammsuga lite. Och sen ska vi hitta ett bra ställe också, Fredrik, och sätta själva fästet på. Mm. Den ska sitta fast i väggen. Ja. Med en laddning. Ja. Men nu, plocka upp den. Men innan vi plockar upp den, Fredrik, vad ska vi göra då? Äta frukost. Ja. Frukost! Alltså jag har inte ens borstat håret eller tagit på en BH idag. Det är helt enkelt den standarden vi håller idag. Men jag ska plocka upp min Dyson nu. Fredrik är, vill ni se vad Fredrik är? Jag satt honom på Mekamicke idag. Ska du bygga saker, vad roligt för dig. Hela dagen kommer vara bygga. Ja, bygga och köpa saker. Det är de två roligaste, eller hur? Ja. Ja, bara de där är lätta. Det är bara klickelig klock, så slänger han ut en hel jävla påse ur varje. Utmärkt. Kökstolarna i alla fall. Nej, men jag tänker typ att jag kommer säkert vlogga lite mindre när min mor kommer. För att det blir alltid så. Vi pratar och man glömmer bort och så. Hur fan kommer jag in i dig här då? Ah! You, it's a liggande box. Så att jag tänker att jag vloggar lite nu. Jag behöver något verktyg också. Vilket avancerat... kartong. Det enda vassa jag har framme än är den här. Så köttyxan i det. Saxar och sånt kommer i den sista kökslådan. Och den markerade inte jag att det stod kött på. Så jag vet liksom inte vad den är. Åh! Pretty, pretty! Oj, nu stängde jag sig. Kolla! Oj, dammsugare! Kolla, wow! Vad många olika grejer.
Åh, du älskar ju dammsugare, eller hur? Ja. Kan du berätta för kameran vad du precis sa? Din snuskummer. Du kanske får i den, för du har bättre hållvana. Kan du berätta för mig? Men vad säger du, Ali? Vad är det som är fel? Harley säger att det är Ikea som har gjort fel. Tvekmacka. Nej, Fredrik säger att det är Ikea som har gjort fel. Ja, vad sa jag då? Ja, just det. Just det. Mm. Den ska i där. Mm. Men de har borrat snett. Åh nej. Kan du inte bara ta en annan stol? Jo. Vad ska jag göra? Vad ska vi testa? Den här ska i här. Mm. Nej, det går inte. Det går inte, Holly. Nej, jag fortsätter med mitt projekt. Om ni undrar vad mitt projekt är, så trodde jag liksom att Dyson-dammsugaren skulle vara... Åh, tryck på en knapp, dammsug! Fuck you, sa Dyson. Men I'm so excited. Kolla vad fin den är. Och den är alldeles shiny. Fredrik är inte alls exalterad över min shiny dammsugare. Men det är lugnt, han kommer aldrig att använda den. Så det är ingen fara. Instruktionsbok fick inte jag med någon. Det betyder att man inte behöver någon. Här är nog väggfästet, tror jag. Harlisen har hittat solen igen, men nu har vi fått besök av min mamma och min lösas pappa. De håller på att bygga fullt, Fredrik har ju byggt köksstolar en stund. Här ligger lite av mitt skräp, för att jag håller på att bygga, vi får se om jag klarar det, men jag håller på att bygga mitt skrivbord. Och jag har köpt ett sånt här som man kan sänka och höja, så att jag kan stå upp och jobba ibland om jag vill. Och här håller de på. Håkan ska fixa, Håkan är ju elektriker, han jobbar ju som det, så han ska fixa lampgrejerna. Och mamma och Fredrik antar jag bygger köksbord just nu. Här ligger skräp. Det är så det är, Holly. Vad säger du om det, svansen? Vad säger du, svansen? Tycker du om din nya lägenhet? Jag ser det inte. Ja, du är gullig. Mm. Alltså, kolla vad bra det blev med skrivbordet. Det är alltså ipluggat och klart. Jag har bara höjt lite nu och ställt kartongerna där. Så bra. Vi har hållit på här en stund. Det är skräp överallt. Fredrik håller på och... Harley vet inte riktigt vad som händer. Men han bor här nu. Harley, eller Fredrik håller på och bygger en tv-bänk. Blir det som du önskar, älskling? Ja. Vad bra. Och mamma och jag, vi har begett oss in hit in. Ni ska få följa med. Jag vet inte om jag visar badrummet så mycket, men det är ju den här fantastiskt vackra badrumsmattan. Här står min mamma. Och vi ska bygga ihop. Jag ska visa på instruktionen. Det är en ett överskåp liksom till tvätt och torktumlare. Så nu ska jag hjälpa henne innan hon får en blödning. Okej, nu innan Fredrik åkte iväg för en stund sen, så byggde han ihop. Det här är alltså vår nya tv-bänk. Här kommer Harlisen. Håkan är där ute och håller fortfarande på med elen. Det kommer väl ta sin tid. Det var inte så bra el, han är inte så nöjd. Jag ska nu plocka bort den här plasten. Min mamma och min Fredrik är och hämtar... tvättmaskin och torktumlare. Jag ska plocka av plasterna på de här så att vi kan, det är tv-apparaten alltså, så att vi kan åka med skräp sen, för hela hallen där ute är bara skräp. Alltså, det är ett sjö av kartonger. Men jag tycker det går riktigt bra, vi har byggt ihop, det går riktigt bra. Vi har byggt ihop, Fredrik har byggt ihop tv-bänken här, Håkan har som sagt på med el, han fick åka handla lite sånt som saknades med. Den var ju som sagt inte top notch direkt. Köksbord, köksstolar, mamma har gjort ett badrumsskåp. Och jag har plockat ut ett till nu som jag tänker ska börja bygga på snart. Jag ska bara ta den här plasten. Har vi byggt mer? Mitt skrivbord har jag och mamma byggt ihop. Och det funkar, det är höj- och sänkbart. Jag tror kanske att det visade en snutt förut, annars så visar jag det sen. Så det sätter jag upp och stod ut datorn och det så att jag kan börja jobba. Så fort jag inte längre orkar stå på mina egna ben så kan jag sätta mig och jobba istället. För att jag måste ju redigera de här vloggarna också så att ni får se dem. Sedan, ja, köket är ju upplockat. Alltså det mesta, det är två vitrinskåp till här inne i vardagsrummet som ska plockas upp. Men vi måste också sortera lite här inne snart. Och det blir nog lättare så fort skräpet åker bort. För att någon gång imorgon på dagen, vi kommer få en exakt tid imorgon bitti, så kommer soffan. Och den ska ju stå här. Bakom mig just nu liksom, mitt emot tv-bänken. Så vi måste göra plats så att vi enkelt kan sätta in soffan. Men jag tror att det blir bra, nu när vi har fått bort så mycket, typ när vi får bort skräp och sånt, så blir det mycket lättare att flytta runt. Och jag fick bort alla flyttkartonger ju både i sovrummet och köket, de har redan plockat upp.
kanske ett 15-tal, 20 kanske nästan. Och så blir det ännu mer kartonger som går upp när badrumsskåpet och tvättmaskiner och det är insatt sen. Så jag tror att det går bra, tror jag. Jag är ganska trött i fötterna, det är min största nu. Ryggen går ganska bra. Och sen att svansen här är, han är lite orolig. Mycket orolig skulle jag säga. Men det går ändå bra. Men ja, it's a lot. Det blir bra. Vad säger du, Alisen? Tycker du inte om din nya lägenhet? Han älskar den nya balkongen. Men han kan inte ligga där i solen när vi är på andra sidan lägenheten. Det är han alldeles för orolig för. Så han springer efter istället. Men nu ska jag plocka upp TVn ur plasten och hoppas att den har överlevt. Det hoppas jag verkligen att den har gjort. Där ligger han, solkatten och Jove i solen. Nej, okej, han tittar på mig. Men han tycker det är skönt i solen. Här står våra nya tvättmaskin och torktumlare. Vi har plockat av skräpet för vi ska åka iväg. Fredrik är slut. Vi ska åka iväg med släpet och skräpet. Så bygg ni så mycket så åker vi så länge. Hejdå. Harlisen hade ingen sel i bilen. Så han får bo i mammas famn. Vad har du i handen? Mat. Mat. Chop chop. Det var faktiskt inte jag som önskade det. Det var faktiskt mamma. Ja. Men nu har vi gått här när vi parkerat bilen. Vi har varit och lämnat återvinning. Och lämnat tillbaka vårt släp. Vi hade ju hyrt ett sånt one way släp som vi inte behöver köra tillbaka. Och sen fick vi ju till slut ta, som vi pratade om igår i vloggen, att vi fick ta ett släp till ju. Ett Circle K eller? Som ska tillbaka till Göteborg imorgon. När Fredrik ska till Göteborg. Så ja, vi går här eller? Ja. Så nu ska vi gå upp i lägenheten här. Får vi se vad de har hittat på för bus. De kan ha hunnit jävligt mycket på en timme de där två. Ja. Nu ska vi kolla miljöhuset här. Ja, just det. Åh, vi har ätit. Vi har plockat upp saker. Nu har vi flyttat lite grann. Min mamma och min låtsas pappa är på väg att fyller sin bil och sen ska de åka hem. Vi har ställt in det engelska skrivbordet här. Det är här inne vi tänker att det ska vara. Men vi får se lite. Och så står det lite grejer här, ser det typ ut som i morse förutom att vi har ställt in allting. Köket är lite stökigt just nu, jag håller precis på att städa det. Alla mina Dyson tillbehör bara ligger här. Det är lite stökigt, jag ska plocka undan allt skräp, plocka av bordet, plocka upp. Jag hittade den sista kökskartongen som är koppar. Här är också lite annat. Nu vaknar det, har lite liv. Här är det då också. Fredrik kollar på, nu ska jag snurra er. Har en liten skäll lite, för han är trött på sitt liv. Och Fredrik kollar på och bygger ihop ett av två vitrinskåp. Här är lite tomt nu, för imorgon kommer våran soffa förhoppningsvis. Är du taggad? Yes. Ni kan ju få se en snabb edit i för sig på balkongen. Just nu så är det lite avlastningsyta och så. Fredrik bygger, så han ska i alla fall förhoppningsvis bygga ihop ett vitrinskåp ikväll. Och kanske börja på nummer två. Och wifi. Och wifi. Så att han kan titta på tv medan han bygger. Rimligt. TVn hade klarat sig bra. Eller hur? Ja. Förutom någon mindre liten repa. Och här kommer modern. Som ska hämta det sitta. Och här inne är sminket då. Jag har inte varit där inne någonting förutom att vi byggde ihop då skrivbordet givetvis. Och nu tar mamma lite flyttkartonger. Och så här. Och sen är vi också i badrummet. Mamma står där precis nu. Mamma har byggt ihop. Jag kan visa er nu. Hon bä. Våra tvättmaskin och torktumlare har Fredrik och mamma varit och hämtat på Mediamarkt idag. Och de här två skåpen, jag tror att jag ska visa från andra hållet. Det är lite dumt för det här rummet är så avlångt. Men här blir det då massor av förvaring. Which I like. Så det tror jag att jag ska underhålla med mig ikväll. De här är inte ikopplade än, för vi behöver någon typ av någon typ av avfallsslang, I don't know. Och sen har jag inget plockat upp här. Och det blir bra, tror jag. Men jag ska plocka upp lite i skåpen idag, tänkte jag. Så får vi se vad det blir av det. Men så här ser det alltså ut. Och Halisen är mycket missnöjd. Får jag ändå säga. Och jag tänkte faktiskt ta och avsluta vloggen där. Vi kommer att göra massor mer idag, men jag orkar inte vlogga mer. Den här vloggen är säkert också jättelång. Hoppas att ni tyckte det är kul att få en första blick av våran helt egna lägenhet. Eller hur, Fredrik? Så roligt. Så jag hoppas att ni tyckte det var kul, så kommer jag vlogga lite mer i dagarna.